Då är ni hjärtligt välkomna till Stellans sammanfattning av den fjärde ronden här i schack-SM i Sunne. Och ja, Stellan, vad är dina övergripande funderingar om den här ronden? Ja, den här ronden blev det ju många avgjorda partier. Mm. Igår hade vi ju 5 remier och idag hade vi bara en. Mm. Det var ju hård kamp, men det var också väldigt många misstag. Mm. Märkliga misstag faktiskt. Men det hänger väl samman. Om alla kämpar hårt så blir det väl komplicerat och då gör man ju fel. Mm. Men var det inte lite sämre än man kunde vänta sig? Jo, men det känns lite så. Och om vi går in på parti för parti då. Vad säger du till exempel om vårt lilla Värmlandsmöte som vi hade då mellan Hans Tikkanen och Emanuel Berg, där Emanuel Berg då var vit? Vad hände i det partiet? Emanuel fick ju väldigt bra spel som vit i Filidors försvar som Tikkanen spelade. Och han såg ut att gå mot vinst. Mm. Jättebra tid. Och allting verkar vara under kontroll. Men han tänkte i fatt och sen i tidsnöden så lyckades Hans få upp en jättefin blockad på de vita fälten. Trots att han var bonde under. Och det var väl snarast han som stod bättre kanske. Mm. Emanuel offrade kvalitet och höll sen ändå ganska enkelt remi. Mm. Så var det med det. Och sen då, Axel Smith här som var svart mot Pia Kramling. Vad hände i det partiet? Det var ju ett mycket märkligt parti där Kramling fick ju en fin ställning, Marocci-uppställning, och manövrera och spela bra. Men lite som man känner igen. Ja, det såg väldigt bra ut. Men sen tappade hon lite greppet och jag vet inte riktigt vad hon höll på med faktiskt. Jag tycker det kändes som att hon liksom gav upp de där vinstförsöken och så skulle hon forcera remin och så underskattade hon lite grann. Ja. Hon har ju remin i princip hela tiden då, men hon ställdes ju ändå inför problem på slutet. Mm. Och sen avslutar hon ju, nu har vi inte sett det här live då, men hon verkar ha gjort en dundertabbe i sista draget som bara förlorade direkt. Men där var hon ändå under lite press. Men det var ju nästan så att Axel fick en poäng till skänks i det partiet, känns det som. Mm. Om vi då tar Daniel Semsesen mot Erik Blomqvist. Också mycket märkligt parti. Väldigt udda öppning där svart gjorde tidigt G5. Men en slavisk variant. Ja, det präglades väl av att Daniel spelar svagt, man vill ändå säga. Eller märkligt i alla fall. Och sen avslutar han med en dundertabbe som bara satte pjäs i ett drag. Mm. Och där var det ju inte kört på något vis. Mm. Men Daniel, han verkar helt ur slag faktiskt. Lite under isen. Ja. Så det är jobbigt. Det är jobbigt när man börjar förlora och de andra satsar extra hårt mot dem. Då går vi till partiet mellan Pontus Karlsson och Tigerhilla Persson. Det blev ju moderna försvaret till en början. Men gick över i Pirk och där följde de en teorivariant ganska länge. En teorivariant som dessutom Tiger har med i sin bok. Precis. Så att han hade full koll och han utjämnade enkelt och fick väl också lite grepp. Mm. Såg väl ut som att den då låg ganska nära remigränsen hela tiden. Men Tiger bara höll pressen uppe. Mm. Och jag tyckte faktiskt att det var ganska imponerande att vinna. Mm, verkligen. Men, Pontus fick ju väldigt dålig tid i för sig, men det hör ju till. Ja, men lite grann kan man säga jämfört med de här andra partierna där det liksom skedde stora misstag på många håll, så var ju det här ett parti där man kände att här var det liksom bra spel från Tigers sida. Och ganska bra försvar från Pontus också ända till slutet, han inte längre gick att hålla. Så jag tyckte det var ändå ganska imponerande av Tiger att han vann det. Sen då över till det som lite grann var det parti som vi såg fram emot mest kanske här, nämligen ett slags finalparti här mellan Nils Grandelius och Johnny Hector. Och om vi går in på det partiet och tittar närmare på det ska du få kommentera lite vad det är vi ser för någonting här. Detta är en väldigt känd ställning i slaviskt. Och det här är en ställning som Hector har spelat oändligt många gånger faktiskt som svart. Men här hade då Grandelius förberett ett väldigt ovanligt drag. Ett drag som vi har inte tittat på det, men jag kommer inte ihåg om det var jag som tipsade Nils eller om det var Nils som tipsade mig om A5 då som han spelade, som har spelats ett par gånger just i år.
Och det verkade ju ta Johnny med överraskning. Mm. Och det är ändå rätt ovanligt att man kan hitta ett nytt drag, kan man säga, i ställning som har spelats, ja, sen Capablancas tid, kan man väl nästan säga. Då. Om jag förstod saken rätt på Nils när han var här efter sitt parti, så sa han att Johnny hade ju, visst kände ju till draget, ja, men han hade liksom inte hunnit titta på det. Nej, han har säkert sett att det har spelats ju, men han visste inte hur man skulle reagera. Mm. Såg man ju också på att han började tänka med en gång. Vad är liksom idén med det här då? Det är att försöka mjuka upp den långa vita diagonalen genom att göra A6 och sen då ha löparen på G2. Mm. Och det fungerar ju utmärkt i det här partiet i alla fall. Men det var nog lika mycket för att då Johnny togs av överraskning. Mm. Så han fick in en väldigt bra förberedelse, Grandelius, kan man säga. Och vi kan väl titta lite grann på vad som hände. F6 är ju lite av ett standarddrag i ställningen. Det gör man ofta. Men Grandelius sa också att man kunde kanske ha övervägt A6 också. Just att det, liksom, och försöka låsa bara där. Låsa till så att det ska bli den där uppmjukningen. Nej. Då. Då tog han chansen med A6. Och här kom ju ett drag som ju då Nils efteråt var lite kritisk till. Jag menar, det var lite slött då att man ska göra B5 då. Han sa liksom att nu blir det just bara den här långa diagonalen. Han trodde att ska det vara någonting ska det nog vara B5 i så fall om man ska gå in i den här varianten. Mm. Då. Därför att då sätter man i alla fall lite press på vit då här. Att man, istället för B6 som ni ser här, så är det alltså B5 man kanske skulle ha gjort då. Mm. För nu löper G2, torn D8, kort rockad. Spinner C5 och dam C1. Ja, vad säger du, Stellan? Ja, här gjorde han ju löpare E7 och efter det så verkar det bara vara dåligt helt enkelt. Mm. Springa B3 är väl det som måste provas. Mm. Men då hade Nils tänkt slå på E5 och löpa. Och bonden tar tillbaka och gör dam G5. Mm. Slår nu springaren på A1 och tar man ju löparen på F5. Mm. Och här, jag springer, kommer knappt ut, men det faller ju både på E5 och C6. Man har otrolig kompensation här. Det bara kommer att vinna. Så att här måste han då göra till exempel springa D4 för att gardera. Och då var ju Nils inne på torn A och D1. Att det skulle vara starkt och det stämmer säkert. G4 var ju också ett intressant krav som vi kollar på kommentatorsrummet. Ja, så att han hade problem och även efter löpare E7 som du sa så blev det problem. För vad var det som hände nu? Då kom dam E3 och nu hotar man ju våldsamt på E5. Mm. Och Hector försökte freda sig genom något lite avbyte, men det var nog det var ändå helt, jag tror att det var redan för sent, kan man nog säga, tror jag. Slag och så måste han ta damen och sen när man nu tar tillbaka med F-bonden så hotar man både löparen på F5 och tornet på D8. Mm. Och här, lite grann om man gör den torn C8, då slår man bara på B6 först. Så här. Och så har man en ställning som är i princip helt vunnen här. A-bonden är ju väldigt stark. Partiet kom istället löpare D7. Han fick en kvalitet. Mm. Så slog han och gjorde torn FD1. Och hade svart fått ordning på pjäserna nu så hade det kanske gått att kämpa emot. Men han är ju dessutom efter utvecklingen. Han får aldrig... Mm. Och lugn och ro. Nils sa ju här också att det är som att två drag för svart här nu så har han liksom lite grann kontroll. Mm. Men han spelar bra här. Han spelar exakt här, Nils. Efter löpare C7 så... B4 är bra. Och så torn D3 för att förbereda dubblingen där. Och så dubbla. Och så kommer då B5. Och det kan man väl säga är det avgörande draget. För nu springer han tillgång till D5. Och om man tar där så kommer springa D5 schack med avgörande hot. Och så att han gjorde springa C5. Och då spelar han sista. Han var svåra draget, kan man säga. Offra tillbaka kvaliteten. Och här är det ju då bonde över. Men framförallt är det ju att springa kommer till B5. Det är ju helt mördande. Mm, man kommer att spela lite nästa drag där. Ja, och då är det bara A7 och C-bonde. Mm. Ganska imponerande parti av Grandelius. Ja. Det var ju inte för att Johnny spelade dåligt egentligen, utan det var mer för att preppen. Helt enkelt en riktigt bra förberedelse. Mm. Det känns lite grann som att han är på en kanske en annan nivå än de andra spelarna just när det gäller den här öppningsfasen. Så att, det var ju en öppningsseger. Så
on track igen på Grandelius. Mm. Två fina partier först och sen så det här nu igår som ju var ett riktigt random och sen nu vann. Mm. Det är de här tre vita partierna ja. Som man har vunnit då i stor stil. Så det som vit verkar ju väldigt svårt att tas med. Mm. Och vi får väl se om det är så att Nils nu här är i vinnarspår. Inte minst då tack vare sina fina vita öppningar. Följ oss framöver. Klockan 15.00 varje dag sker det live-kommentering direkt ifrån Sunne.